Jag tror. Kom igen då, Niklas. Jajamän, Värmland får den om igen. Det vi kallar för Lake Claes Franzén. Får vi se om det räcker till. Ett vink. Ska vi tro att det går nu då, Niklas? Va? Ska vi tro att det går? Ja! Ja, det var snarare det gäller huvudet här.